Va? Syns vi där uppe? Ja. Vart är vi på väg någonstans? Vi är på väg till Hede, Hede-campingen. Aha. Ska fiska lite. Okej. Okay. Denna vecka. Ja. Hoppningsvis får vi lite bättre väder. Det har ju varit regn i 3 veckor hemma i Göteborg. Men ja. Får la se. Och vi kommer åka runt här i Vemdalen och Hede. Och Långå. Fiska lite här och där. Öppnan kanske. Öppnan ska vi testa. Så första dagen idag, men då kör vi vid campingen. Magnus har lovat att fånga 3 olika arter här första dagen. Ja, precis. Han har köpt alla fiskekort också. Ja. Han tyckte vi skulle springa ner och fiska innan vi packade ut bilen också. Så. Ja, det är lite mullrike. Ja, Magnus, vart är vi idag då? Vi är i Ljusnan, där vi kampar, här nere vid Hede. Ja. Vi satte på nymfer, men så började det vaka. Frågan är vad vi ska göra. Vi kör lite på nymfer, tror jag. Ja, vi kör med det, va? Eller? Ja, jag tror jag kör med nymfer ett tag i alla fall. Tar varsin innan vi börjar med kort. Vinden har lagt sig lite, eller så är det att det blåser mindre här nere än vad det gör uppe i nymfer. Ja. Nej, så vi ska försöka fiska av nacken här. Som vi har fiskat i ett antal gånger. Det vakar där ute, det är blanka. Vi får se hur det går här. Ja. Yes, yes. Gött! Andra kastet här hade fel. Du måste, kastet, jag. Du måste få upp den nu också. Är det en öring eller här? Ja. Gött, Magnus! Ja, hyfsad start. Ja. Ja, grattis. Tackar. Är det min tur nu eller? Det är min tur. Två kast. Det är sjukt. Vilken fluga var den då? Jag får se. Jag kör den nu. Ja, den. Den. Ja, det är fel blå. Nej, det var inte fel. Jädrar, jag hade på det, tror jag. Oj! Första kastet! Ja, vad gott! Oj, det känns lite tyngre faktiskt, Mangane. Ja, det är skitfint! Ja, det är görfint! Oj! Yes! Ja, grattis Magnus! Tack! 3 kast, 2 herrar! Kanoners! Nu sätter jag på torrfluga här faktiskt. Det är här som jag tror på
stannar lite, eller? Ja, den kvalar nästan in i hans liga. Tåhugg hade jag. Tåhugg hade jag. Okej. Han var jädrigt nära nacken. Vad hade du på nu då? Samma, den längre. Kullaren? Ja. Den är fin ju. Ja, det var bättre att gå till nu. Det var det. Väldigt nära kanten. Åh jävlar, han var ju skitfin. Han var ju riktigt fin. Såg du hugget direkt nu då eller? Ja. Den här är bättre du. Den här är bättre. Den känns bättre i alla fall. Att han tog på nymfen där på. Åh jävla. Ja, det är min största i alla fall är det. Idag. Ja, grattis Magnus. Tackar. Det är inte dåligt här. Nej, det är det fan inte. 15 här. Ja. Nej, nu är jag 13 här. Mm. Ja, första renen Magnus. Ja. Hur känns det? Ja, det känns bra. Det känns. Nu satt den. Jag var inte så dumma i år. Nej. Har ni trafikvett? Har du sett några till renen Magnus? Har ni trafikvett i år? Ja. Och så kan ni ta upp avföringen efter, eller? Ja. Det ser ut som en rabiessmittad zombie-ren. Vad gött då? Ja, vart är vi idag Magnus då? Vi är vid Mittån, är vi. Ja. Äntligen. Mm. Vi trodde det skulle vara mycket vatten i med att det har regnat. Det är tydligen ganska lite vatten ser ut som i Grundsjön i alla fall. Så att vi får se hur vi ser ut här nere. Ja. Blåser lite, men ja, vi får se. Ja, jag har ju min harråla här nere halvvägs ner till poolen som jag drömmer om. På vinterkvällarna, men ja. Så jag ska göra ett kast i herrhålan där först innan jag tar mig ut i poolen, tänkte jag. Ja, får vi se. Ja, gött. Hej, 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 hej. Jag kan tänka mig att det är rätt bra där nere nu också, där det brukar vara för grönt. Den flugan. Här är herrhålan. Oj, jag vakade. Det har alltid varit svårkastat här.
Kände du något där? Gött, Magnus. Riktigt god stenbotten här. Är det öring eller här? Gött, Magnus. Vad var det på? Samma som igår. Aha, den är min. Den beryktade, den var ett vak. Det är här han har drömt om. Han har redan förberett med sjunklina och designad fluga för ändamålet. Frågan är om man ska sätta på en sån som vi köpte på ELG. Vilken då? Den. Ja. Det är ju små svarta grejer de tar här. Mm. Eller om man ska sätta på en hand. Ja, man ser ju bubblorna i mittfåran hela vägen. Nu blir det väldigt tydligt när det är blankt här. Och jag ska ju bort dit bort. Jag ska ha flyt på det ena spöet. Det är nästan så jag vill testa bobis och sjunklina på den andra. Och där borta vakar jag nu. Ja. Vi vänder på. Ja. Okej, Magnus, jag går bort dit nu då. Gör du det? Ja, fettfiske på den. Ja, samma. Nu kör vi med flixländer nymf. Ut på botten här, se vad som händer. Det är tungt. Det är klass 7 spön då. Ja, det är en här. Ja, det kan vara en öring också faktiskt. Ja, det är en här. Nej, det är en öring är det. Ja, det är öring. Ja, den är i kilosklassen i alla fall. Och gött! Åh! Flixländer nu fan sa! Gött! Och kom solen! Ja! Och ser du? Ja! Häftigt, häftigt! Ja, jag skulle bara säga att jag är jävligt nöjd. Det var 5 år sedan jag var här senast. Jag har tänkt sjunklina. I djuphålan här. Det lyckades efter 10-12 kast. Ja. Då har man 2 arter då. Ja. Du ser, där nere ser det ganska gött ut också. Ja.
där bubblet kommer. Det lär ju gå åt det hållet där nere. Men det är svårt att kasta. Jag såg ju där nere något år. Ja, men jag vet inte om de har röjt något där. Kanske man ska bort och titta där. Tappat en fisk en gång i tiden. Ja, det var jävligt god. Hur går det med maten, Magnus? Ja. Det går bra. Om vi får rätt mat. Ja, det vi glömde. Av chicken nugget och det skulle vara kyckling kebab. Men och sen glömde vi tortillabrödet och sen glömde vi kaffet. Och min tallrik och mina bestick. Ja. Det går jävligt bra. Nej, imorgon går det nog bättre tror jag. Med maten. Första lektionen är att inte fiska i 7,5 timmar innan vi äter. Nej, det var svårt att avsluta va? Ja. Ja, men nu är det mat i alla fall. Ja. Nu är det. Så Magnus, vart är vi idag då? Idag är vi i Vörtnan. Eller ja, Ljungan, men Vörtnansjön är där. Där är Vörtnansjön. Där uppe är den, ja, just det. Vi har pratat om denna i flera år. Vi träffade några för några år sedan som pratade om Vörtna var så jäkla bra, men vi har aldrig kommit hit. Nej. Så tänkte vi få testa i år. Och nu har vi varit här nere en minut och vi såg ett, eller jag såg ett riktigt fett vak ut där. Så att jag tänker börja med lite torrt. Jag vet inte vad Magnus ska göra med. Jo, jag tror det får bli torrt då med. Ja. Jag hade ju tänkt att köra med lite nymf, men det kanske man ska göra ändå. Ja. Jag vet inte. Det gick ju bra sist när det vakade nere vid campingen med nymfer, även om det vakade. Ja. Vad är det de säger? 90%! 90% av fiskar vakar inte. Ja, alla som fiskar, men nymf är tråkiga. Ja, precis. Ska vara så. Nej. Ja. Ah, ja. Ja. Men vi får se vad som händer då. Yes. Mm. Hej då. Hej. En liten superpuppa börjar jag med. Frågan är om jag ska upp och fiska av fåran där. Det gör jag nog. Jag går ut och ställer mig där. Ja. Så gör jag nog. Magnus, ja. Första kastet. Alltså. Ja. Nu vakar det där ute. Och slänger ut min superpuppa dit. Där ja. Man var beredd där. Magnus? Ja? Gött! Jävla stark i strömmen! Kom igen! Då har vi dagens första. Ja. Ett kast till, sen går jag på checknymf.
Magnus? Ja. Kom igen nu då. Gött. Dagens första. Ramskallen funkar då alltså. Kom igen då. Bra. Nummer två. Nu har vi gått nu första timmen vi har fiskat. Ja. Ja, jag tänkte jag skulle ut och fiska där ute. Sen vet jag inte om jag ska gå ner eller om jag väntar på att han som kommer. Idag ska vi äta lunch i alla fall. En bit uppströms, vi kör checknymfen, orangegallen. Jag lägger ett kast hitom stenen. Hitom stenen där och se. Det finns någon harr. Oj, den kommer riktigt gött där. Går lite... Oj, jag har... Maggan! Oh! Jag tror det är öring. Jävlar var den går! Den är stor! Jädrar! Kom Maggan! Det är jättefisk! Oh, helt slut armen. Nej. Mjölksyra. Jag tror det är en stor regnbåge. Kolla här. Oj jävlar. Ja. Den är stark också, vet du. Ja. Jag har tunt tafs och jag... Står du där, Maggan? Ja, det är en regnbåge. Vänta, den sticker. Jädrar. Första kast med checknymfen här, vet du. Okej, om du ställer det där, Magnus, du står. Ska jag säga att jag kan driva in den lite. Ja. Ah, den är stark som satan, vet du. Ja. Såg du den buken där? Ja, den har ju krok. Jag ser ut som en hane. Den börjar tröttna lite nu. Och här är en hålare. Ja. Akta så du inte... Jag försöker föra den till dig nu. Gött! Det är ju för fan... Jävlar! Åh, helvete! På
Har du mitt spö, Maggan? Ja, tack. Vad är det för fisk? Ja. Allvarligt. Helvete vad stor. Kolla gapet. Helvete vad stor den är. Okej. Vi går över. Jag måste safea. Du har ingen våg med det, eller? Vad sa du? Du har ingen våg med det. Hallå. Jag tänkte jag skulle ta med när det blir. Alltså det här är den största regnbågen jag har fått. Ja, det beror inte om. Den är ju över 60. Den är nästan... Den är, här är stjärten där. Den är precis till hålet på den där. Helvete. Den fisken räknas ju inte för den ska ju inte finnas. Ja. Min livs största fisk, äntligen. Ja. Du stod ju där och kastade förut. Ja. Jag gjorde ett kast hit om stenen, ett kast hit om stenen. Okej. Okay. För jag hade ju hugg där det första kastet. Ja. Vet du, jag var så trött i armen. Jag hade mjölksyra hela underarmen. Ja, den var sjuk. Sjukt. Ja. Orangeskallen var det. Ja, Magnus. Ja. Nu har vi checkat. Ja, lite carbonara. Ja, kebabgryta på mig. Det är gött. Vad gör vi nu då? Ja, vi skulle fortsätta fiska nedström, så här tänkte vi. Så får vi se hur det går. Inga storherrar än. Nej. Inga större. De kämpar ju bra i strömmen, men... ja, nej. Det är bara nöta på. Lite bifångst bara kan man säga. Ja. En jävla regnbåge av någon anledning att hitta hit ner. Men det vet man aldrig vad man kan få. Nej. I djupet. Så att, va? Ja, amen. Vi kör på då. Ja. Gött. Gött. Du ska ju göra en sån här hand emot kameran också som alla gör. Det är populära nu för tiden. Bort för strömfåran där. Ja. Det är nästan som en lite blank. Det är mitt utöver den vita busken där. Ja. Där såg det ut som det var ett vak. Alltså det som är helt blankt där borta? Ja, hitom vid virven. Okej. Vad ska du köra då? Ja, jag kör samma branschkallen. Ja. Den ja. Lyser så bra i det här ljuset. Ja. Vad ska du köra? Ja, jag har satt på en... grön vattnande. Den. Aha. Det är typ är min. Ja. Där ja. Där flugan är nu, där vakar det. Vilken sa du det var? Tracy Palmer. Riktigt snyggt. Är det här eller öring? Det var en här, va? Det är en monsterfisk, men... fisk är ändå fisk. Absolut. Lite var det lite ändå. Ja. Oj! Ja, vad fin. Ja.
Ja. Känns som att det inte är någon munter färg, men jävlar. Nah, fan också. Ja. Det är torrflugefiske här nu och det är Donald som har gått ut först här i strömmen. Make America great again. Där tyckte jag det glänste till där nere, Manga, nu. Du ser där jag pekar. Är det lugna där? Ja. Där såg jag att det glänste till nere i vattnet. I mitten på det lugna där. Här kör med en liten, vad är det för något? Liten... Bibio. Liten bibio. Haft på tre och fått upp en. Själv ska jag köra med denna här strax. Ja, det var bra. Vi gör som vi gjorde i början. Ja, visst. Fem kast. Ja. Jag tar sista. Okej, min tur. Ja, det var det bra. Det hade ju en på i alla fall. Ja, ja, ja. Står man här eller? På den här skiten? Vad sa du? Stod du på den här skiten här eller? Ska vi se Hansson står här. Han kör med en gammal... Hederlig fornpuppa. Han kommer ju perfekt där. Typ, det är här det brukar hugga. Man ser ju inte när den hugger en gång. Nej. Undrar om den inte gick lite under ytan. Ja, men jag tror den är... Nej, det kändes som att den skulle vara mindre faktiskt. Väldigt försiktiga hugg. Jag får se flugan där sen. Mm. Ja, Magnus. Var är vi någonstans? Det är Arån. Arån, ja. Översta selet. Där uppe ska det finnas öre eller röding. Men ja. Det kan det inte ta sig. Jag vet inte. Det är något fel på det. Lägger om här nu inte. Ja. Vad är det, tjädrar eller? Ja, det är tjädrar eller åker. Ja.
ser fruktansvärt lovande ut. Det är det vi ska göra. Ja, men det var riktigt mycket hjortron här. Ja. De är liksom mogna lite här och där. Ja. Kolla över så här, det är hjortron överallt. Ja, det vakar här någonstans. Så. Och där ute. Ja, Magnus, vad blir det för middag idag då? Det blir TikTok-middag blir det. Jaha, kan du berätta? Ja, så någon käring gör detta. Det är mini-kalsone. Jaha. På TikTok. Jaha, vad hette tanten? Jag vet inte. Nej. Det var tortillas med lite ost och skinka och grejer. Ja. Får vi se, det såg gött ut och det... Det ser riktigt gött ut. Ja. Vi börjar götta till sig som du ser där. Ja. Är det så man kan ta här redan nu eller? Det är så. Välkomna till bords. Jävlar i helvete. Det var cool. Ja, Magnus, vad säger du då? Om... Ja, men det har varit en rolig första upplevelse. Jag tycker att det är tanken som räknas. En present handlar inte om värdet i kronor och ören utan med vilken känsla den är vald. Galle. Hur går det? Ja. Det är ganska högt vatten, va? Jag tycker det är... Strömmen, första kastet, där nere. Sen den här som suger i sig den. Jag tror det är en öring. Tyckte den drog iväg lite som det. Kom igen då. Gött. Bra start. Ja, vart är vi, Magnus? Idag är vi i Näs. Vad fan heter det? Näs. Nässjövallen eller något? Nässjövallen, ja. Vi hade konkurrens men vi slog ner dem. Och vad är det vi ska fiska för något? Vi ska få lite harr. Mm. Kanske lite öring, kanske lite sik, men det är nog för strömt för siken. Den är nog lite, den är högre upp tror jag. Uppsås där, där har vi fiskat en annan video. Så ska vi se om Hansson kan, så ligger länken där uppe så kan ni se det. Här blir nog ingen länk. Men nu kom lite regn här. Ja. Ja. Det var ett annat år när vi var här också. Då kunde vi fiska med 12 fluga trots att det var regn och fyra. Och den filmen kommer här nere i länken. Så att, ja. Så vi får se lite. Ja, men feta harrar i målet. Ja, vi har ju fått nog våra största harrar här va? Mm. De har varit feta. Ja, de har varit riktigt jävla grova. Så att, ja. Gratulerar! Vi får se. God dag. Nu kör vi.
Riktigt gött väder. Det är en ny art. Gött. Abborre. Abborre. Det är jävligt strömt här. Ja. Jävligt djupt också. Är det? Nu ser jag flugan där. Jag går lite uppströms då. Ja, jag fick en till art där i alla fall. Ja. Abborre. Ja. Ja, ganska. Det är en djupkant här. Ja, det är det. Ja. Det är något konstigt som händer här. Jag vet inte om det stimmer någonting. Men oklart vad. Jag ska se om jag kan. Äpplar. Jag har sett några små vita dagsländer flyga förbi. Ja, som ja. Är riktigt små. Ja, ja, ja. Nej, men jag sitter där och soltorkar mig lite. Jag har tagit en riktigt fin bild på dig där. Ja, ja, jag såg det tog kort där. Det är magiskt vackert här nere faktiskt. Ja. Ja, ja, jag ska knyta på en liten dagslända, en vit, och se vad den funkar. Gör du det? Ja. Hej så länge. Hej, hej. Hej. Spännande. Jättemycket. Där är stil. Den högsta toppen eller den spetsen? Ja, jag tror där. Det. Ja, det ser ju så ut. Det var den vi var uppe på. Halvvägs upp till Rödingsjön här nu då. En liten välbehövlig paus. För vissa. Ja, jag stannar här då så kan du upp och fiska och så kommer vi tillbaka samtidigt i bilen ikväll. Ja. Typ. Idag är det Röding vi ska fånga i målet då. Mm. Och vi åker hem imorgon så det är sista chansen att fånga Röding här nu. Men ja, vi får se. Det ser ju lovande ut vädermässigt. Eller vad? Ja, jag har varit uppe två gånger innan och du en gång innan. Ja, ja. Och varenda gång jag har varit uppe här, alla två, så har det ju vakat rätt mycket. Så jag hoppas på att vaka här idag också. Mm. Ja, ja, vi får se sen när vi kommer upp. Syns vi där uppe? Ja, gött. Ja. Jag har hittat en konstig pipande fågel här. Undrar vad det är för någonting. Kan det vara en fjällripe? Ja, nu ser vi sjön. Ja, hur fan. Det är gött.
Där nere ligger den och väntar. Jävligt klart vatten. Mm. Kolla, där sitter husmaskarna på stenarna där under. Det är fullt av sådana husmaskar överallt där på stenarna, ser du det? Ja, jag börjar med flyt. Klass 6. Och på en superpuppa, så jag kör med den i början. Och vakar inte inom en kvart så byter jag till sjunk då. Ja. Vak utanför stenen här nu. Många jag hade hugg. Den svarta, ja. Första kastet. Den låg där i typ 5 sekunder. Skit också. Ja, där dubbelvak här nu det. Vak in i viken nu, vad är det? Ja, det vakar fan överallt nu. Det var två vak här ute precis. Jag ser ingenting på ytan. Det är något utanför här nu, det. Det är något utanför här nu. Ja, det är röding, Mangan. Det är röding. Ja, jag har inte fångat den än. Gött. Dags att byta fluga här nu, den är helt paj. Här är nog en som håller på att kläckas faktiskt. Det var faktiskt en sån här flixlände nymf. Den ser ut så. Jaha, det är en kläckare. Mm. Där var vak nu. Va? Där. In där? Ja. När man dyngar ut och så sätter sig ner så... Ja, det är nog det. Ja. För jag har ju sett att det ligger stora insekter, svarta, som du ser där, som kommer flytande så här nu. Ja. Men jag ser ju inte att det är dem de tar. Nej. Åh, precis när jag har tagit in.
Magnus, jag har fått en bättre fisk här. Magga? Ja, ja, den går. Den är stark. Jag har inte hoven med mig, Mangan. Jag har inte hoven med mig. Har du hov? Nej, jag har ja. Jag satte på en liten streaking caddis. Vad sa du? Jag satte på en liten streaking caddis. Okej. Och så första eller andra kastet. Den är stark som fan. Tack. Jag satte på en gnatt nu. Okej. Okay. En lite grön. Ja. Jag hittade en skitliten streaking caddis. Det är en röding, va? Det är en röding. Jättefin röding. Jättefin röding. Vad fin den var. Ja, det var skitlig. Ja, då har Magnus fått sin andra röding. En görfin. Oj jävlar, den är ju riktigt grann i den. Ja, gratulerar. Ja. Det är nästan ett kilo, va? Ja, den är... Den var skitfin. Jävlar vad grann. Grattis, grattis. Tack. Streaking caddis säger du alltså? Kolla den som sitter där. Den var så jävla liten. Där hade jag tur. Så här ser kroken ut efter drillen. Får byta den efter två kast då. Rakt ut där var det, Magnus. Och Magnus, hur har det gått hittills då? Åt helvete. Asså? För min del är det här. Det är de här. De här. Eller de är värst. Ja. Där man står och kastar från land. Fastnat i lite grejer. Ja. Och sen vakar det. Det vakar något jävulst. Men vi vet inte riktigt vad det är. Vi ser inte vad det är riktigt. Nej. Men vi tror det är fjädermygg eller någon nattsländer-aktigt eller... Ja, små svarta nattsländer. Ja. Men Magnus har fått två. Två. En mindre och en runt kilot, tror jag. Så det har gått bra. Ja. Så nu är det din tur, Magnus. Ja. Vi får se. Rond två. Ja. Om vi landar. Det är fruktansvärt mycket flygfän i alla fall. När vinden lägger sig så är det helt sinnessjukt mycket knott och mygg och fjäder och fasaner och fannas foster. Det är mycket. Mm. Men nu känns det som att det är någon... Och nu är det regn i luften också. Ja, känns som det. Ja, ja, men vi får kämpa på. Ja. Ja, det har det. Nej. Den ligger gött. Jag har kattljus på det. Ja, ja, ja. Ja.
Goddard. Nu börjar de vaka där, du. Tror du det, Maga? Där ute, det var två vak samtidigt nu. Ja. Det var ett ställe jag drog flera gånger och det bara var en gång den. Ja. Så. Jag körde inte sjunken utan jag körde vanlig. Ja, okej. Okay. Ja, där borta, precis när det dog av lite. Ja. Och solen började komma fram, då var det tre vak. Ett var 2 meter från min fluga. Ja. Annars har jag varit helt stilla. Ser du där borta? Jag tyckte jag hörde Oskar där borta. Ja, det ser inte bra ut. Och där borta regnar det. Ja. Där regnar det. Men det som kommer är fint, men... Ja. Sen så börjar jag bli lite hungrig igen också. Ja. Vad tycker du? Ska vi dra oss eller ska vi stanna? Det är lite bra. Hur går det, Magnus? Det går bra. Den du. Jag tog en bild på det för att den blev jävligt snygg. Den. Ja. Himlen blir så fin här uppe. Vad sa du? Himlen blir så fin här uppe. Jag vet inte vad det är som gör det, men det är något som blir annorlunda. Duktig. Här kommer han på vänster sidan mot överlappade Lund. Dansken som springer bollen i straffområdet. Skyfflas undan och försvarande Värnamo spelare. Hanssons favoritträd. Jag tror det är på min ny till exempel. Ja, det är på det. Ja, visst.